Dag. Den här veckan så har vi fått en ny funktion i appen där man kan göra en arrival scan så fort någonting kommer innanför dörren. Och så ska den egentligen prickas av och då ser vi systemet att den har anlänt även fast den inte har packats upp än. Och även om det skulle vara några skador på godset eller något som är smutsigt så kan man ta ett snabbt kort när när den kommer och kunden får då reda på det. Hur gör man då? Jo, man står här i menyn och så går man fram till en case-etikett och bara scannar av den barkoden. Då får man upp här incoming job, open job eller arrival scan. Tar jag arrival scan. Kollar man bland caserna om båda de här listorna är med eller om det är bara en utav dem. Och så väljer man den. Och skulle det vara skada eller någonting då tar man en bild. Så kommer den med och när man är klar med det så klickar man bara på save och då får kunden ett e-mail. Och vi säger i våra system att det har kommit innanför dörrarna men inte blivit upppackat än. Så det är en väldigt bra funktion.